Ja, tjena. Ja, det är jag som är Jimmy. Jag hade ett stort anförande igår här och det verkar ha blåst till på Gotland så det finns inga löv kvar. Men ja, Annie Lööf är kvar men henne skiter jag i. Ja, men vad fan säger han den där rasisten? Ja. Han har inte någon minsta aning om decentraliserad politik, så det är så. Ja, jag ser ju bara en sak och det är det. Alla barn ska gå i skolan tills att de får pension. Men, ja. De påstår att vi ska ha en extra pappamånad. Jag tyckte att de sa pippamånad, ja. Men jag vill bara säga en sak. Att vi som är feminister vill gärna vara minister. Ja. Det finns bara en som har stenkoll på arbetslösheten. Och det är jag som är gammal metallarbetare och stenhuggare. Well, as we say over here, we can only think about one person at Almedalen. Fredrik. Ja, vi som säger halleluja. Ja, halleluja. Rösta på oss. Ja, de bara svamlar. Ja, vi har ingen partiledare, vi har bara språkrör. Ja, jag säger precis som en tidigare partiledare sa. Det ska ju vara någon jävla ordning i partiet. Ja, det var intressant den här Almedalsveckan. Och man får ju verkligen ta sig en funderare på vad ska man rösta på. Ja, det var ju intressanta synpunkter då ifrån politiken. Men jag säger då som det är här uppe i Kvarnsvett. Att det går inte att rösta. Vad fan, det är ju 18 kilometer ner till brevlåda och sen måste man ju vänta på mjölkbil. Nej, det ger jag tusan i. Hej då. Hey,